Hej Nicole, vad gör ni? Vi dricker kaffe på kaféet. Jassa, vet ni vad vi ska göra idag? Ja. Vad ska vi göra? Vi ska titta på teaterbabbarna. Ja, på Babblarna! Vad gott med lite fika först. Fika. Vad tycker du om att äta, Nicole? Jag tycker om att äta yoghurt och jag äter... Åh, vilken god bulle. Du kan smaka. Åh, vilken fin tårta. Tack, tack. Snart fyller Nicole år också. Du blir 4 år. Nej. Nej, inte så. Men alltså, du kastar ju bara allt. Vi ska inte gå till bilen. Jo, vi måste åka med bil. Jo, ni får komma nu. Nicole, men då kan inte vi kolla på Babblarna. Nicole, ska du säga hej? Sitter du bra? Du ska äta lite innan och sen ska vi till Babblarna. Är du hungrig, Nicole? Vi ska nu äta på Esperia. Lite så grekisk souvlaki. Det är en restaurang på Söder, den är jättebra. De har såhär söndagsmeny. Vill du ha souvlaki? Ja. Med potatis? Jag tror det blir jättegott. De har helglunch på 155 kronor, det är jättebra. Sätta den på... Ska du sätta den så? Snart kommer maten. Vart ligger teatern? Det heter Nya Cirkus och jag tror att det är där bredvid... Jo, men är det på samma... Är det Cirkus vi ska till? Ja, men det står Nya... Det står Nya Cirkus. Jo, men vad står det på biljetterna? Men alltså, har inte du kollat upp det här? Nej, men du kan ju ringa Babblarna och fråga. Ringa och fråga Bobo. Men nu måste jag ringa Cirkus och se liksom vilket cirkus det är på. Den är lite mann. Jättegott. Jag har... Du fick dina pommes, vi beställde 2 souvlaki och så fick man pommes till och lite sallad och tzatziki. Rörerna är borta, jag har slickat rent tallriken. Alltså vi hittade ingen närmare parkering, vi fick inte åka. Så nu får vi gå ganska långt. Är ni taggade på Babblarna då? Sängros! Ja! Sängros! Va? Sängros! Och här kan man köpa Babblarna och massa grejer med Babblarna på och böcker. Vi fick godis. Ja, det fanns att köpa godis, lite så här festisar, läsk, chips också. Det gick på 128 kronor. Rad 18 hoppas vi ser det. Oh my god, rad 18. Och gud vad mycket folk. Hjälp. Här var det lite kaos. Shit. Går det bra, Nicky? Hittar du plats? Vad söt! Hej alla barn! Vad jag heter? Ja, precis! Vad tyckte du om teatern idag, Nicole?
Visst var den jättebra? Ja. Tummen upp eller tummen ner? Tummen upp. Tummen upp. Det var jättekul faktiskt. Åh, du och Jorgo satt jättefint och ni älskade babblarna och det var så kul och alltså så rolig atmosfär. Så det här rekommenderar vi verkligen. Hej då! Puppis, hej då! Hej då! Hej då! Tack för att ni kollade! Ska du ge en kram? Åh, vad fint! Det här är babblarnas egna bil! Åh, kolla! Ja, det är deras bil på riktigt. Ska vi avrunda då, Stefan? Vi är jättenöjda. Är du också faktiskt, nöjd? Ja, det var jättekul. Alltså, det var faktiskt värt pengarna. Ja. Alla betalar, till och med lilla Jorgos. Men, jo. Typ 240 kanske styck. Jag minns inte. Det var faktiskt kul. Vad sa du? Det var roligt. Jo, det var jättekul. Nicole? Visst var det jättekul? Är det tummen upp eller tummen, tummen ner? Ja, hon har redan visat. Tack för att vi tittade! Vi ses nästa gång. Hejdå! Hejdå! Tack för att vi tittade!